Är det någon som vill ha det här? En räksmörgås och en stor starköl. Gratis! Jag kan ta ölen. Ja, varsågod. Jag får gå till doktorn, hörru. Det här är inte normalt. Jag är faktiskt orolig för dig. Är jag med? Vad roligt att höra att ni har det bra. Vad roligt att höra att ni har det bra. Ja, ja. Vad roligt att höra att ni har det bra. Vad roligt att höra att ni har det bra. Qué bien se respira aquí. Y detrás de esos pinos las tierras secas, abandonadas. Aquí mucho que hacer, mucho. Esperas que empiece a elogiar tus virtudes, lo llevas crudo. Tú te crees muy lista, ¿no? Puede. Pues estás muy equivocada. No necesito que vengas a decirme cuáles son mis virtudes. No, estoy segura de que ya sabes cuáles son. ¡Estoy en la luna!